Jag heter Elsa Gunnarsson och jag tänkte berätta lite om semesters videodagbok. Vi hade tänkt resa ut i världen med början till Spanien och vi tänker skriva om flyg och andra sätt att ta sig fram. Vi skriver även om restauranger och hotell och kultur och andra sedvärdheter på turistorterna. Vi kommer att filma i dogmastil, vilket innebär handhållna kameror och inget pålagt ljud i efterhand. Och vill ni följa oss under resan så går det bra på bloggsemester.se. Glöm inte 2 N till semester.